Ja, vi satsar ju hårt här på av hälsoskäl att så många som möjligt ska kunna hänga med och gå ner i vikt eftersom vi vet att nästan hälften av Sveriges befolkning har övervikt och det leder till svåra hälsoproblem. Och då är ju maten en sak som är tuff för många. Välkommen hit, Micke. Tack. Och då det här målet, det är lunch som vi har här framför oss. Det är ju där man oftast går ut och äter. Precis. Och jag hörde nu att allt färre svenskar lagar faktiskt mat hemma själva, utan de går ut och käkar på restaurang. Och Ja. då vet man egentligen inte vad det är. Nej, precis. Alltså där är ju ett problem eller en svårighet för många. Självklart då kan man göra en matlåda och ta med sig till jobbet så är ju det jättebra. Men många gånger så är det ju en social grej också att man går ut och äter med sina arbetskamrater. Så att lite de här alternativen som står framför oss nu, där har jag tänkt då, för att göra det enkelt för de som jag hjälper, så brukar jag prata om knytnäve, handflata. Och det är olika för olika människor då. Jag Ja, har förmodligen precis. mindre och det är det som Ja, är precis. poängen. Ja, Vad är det då med handflatan då? Är det protein? ja, alltså egentligen knytnäve, handflata kan funka för båda delarna. Men om vi tar som första tallriken här till exempel, kycklingfilén som ligger där. Det är ju ungefär en handflata. Aha, då är det Så hela det, ja, handflatan. precis. Så då vill jag ha en handflata protein, det vill säga står kycklingfilén i det här fallet, köttfärsbiffarna i det andra fallet och sen har vi fisken då, torsken i det tredje. Och då är det så att det är protein, det är den stora delen här kan man säga, källan. Och Precis. sen så är det grönsaker, där vi nu har lärt oss att broccoli och spenat är jättebra. Precis. Broccoli, spenat är ju kanongrönsaker. För Och att det också är långtidsverkan, vill ja, jag på men säga. precis. Fiber, det håller blodsockret nere och så vidare. Då, så att det ger en bra mättnadskänsla också. Ingen ris, ingen potatis finns det här. Nej, ingen ris, ingen potatis. Nej. Vi har i mittentallriken har vi en liten mos. Den består av just faktiskt broccoli och blomkål. Så det går ju att leka fram lite roliga Men om vi rätter. säger bara första tallriken här, vad är det här för någonting? Såsen Såsen. är en blandning av kvarg och minimjölk. Som, ja, Som är som, smaksatt. ja, som är smaksatt och den kan man ju smaksätta hur man vill sen. Man skulle kunna göra en tzatziki av den till exempel, blanda i lite gurka och vitlök. Men på något För sätt det gäller krydda. att det inte blir för torrt, det måste vara Nej, liksom exakt. lite Kan bli gott att äta också. torrt och Den tråkigt. där, det var en intressant potatismos ser det ut som, men det är alltså broccoli och blomkål. Broccoli, blomkål, precis. Kokat några minuter och sen så då med en stavmixer mixa till det till en mos och blandat i lite kvarg där faktiskt också då, för att få den lite, vad Och ska vi det blir säga, lite krämig. mättnadskänsla i Ja, det. Och precis. det är då sån här, vad heter det, lång, äsch. Vad heter Lång. det nu? Långa kolhydrater. Långsamma Långsamma kolhydrater, skulle ja. jag säga, kolhydrater. Och sen är det köttfärsbiffar. Och Köttfärsbiffar, där var det också det precis. där med Det är precis handen. handflatan, knytnävsstorleken, samma med salladen där också då, grönsakerna. Knytnäve ungefär utav grönsaker och gärna då att man som sagt blandar i lite, jag ska säga, inte bara de här tomat- och gurka-klassiska sakerna utan, Spenatblad, ja, broccoli och precis. sånt. Och då är det tre knytnävar egentligen, Ja, kan man säga. exakt. Ja, Ja. precis. Eller Eller handflator. Och handflator. där är också det som är så viktigt att äta fisk. Precis. Fisken också. Där har vi proteinet också. Ifrån fisken får vi också bra fetter. Det är hälsosamma fetter. På den tallriken så har vi lite quinoa som skulle kunna ses då som ett alternativ till de här andra, liksom pasta, ris Som och också är långsam ja, verkan. långsammare, precis. Ett lägre glykemiskt Vilket index då. gör att man inte blir hungrig lika snabbt, Nej, eller hur? precis. Blodsockret håller sig på nivå. Är det här någonting av det som du har rekommenderat till Jeanette, som ju nu, vi följer Jeanette Ja. här och det är så spännande för Jeanette vägde alldeles mycket tyckte hon. Och det kan man väl säga också, 123,9 var startvikten. Och Jeanette, du är med oss nu. Ja, det är jag. Ja, du har, vad jag förstår, hur mår du förresten? Jag mår väldigt bra. Ja. Väldigt pigg och så. Ja, du ser pigg ut. Ja. Vad har hänt förra veckan, berättade du, att har du gått från att gå som Micke hade rekommenderat till att börja småjogga? Vad har du gjort nu? Jag har ju dessvärre varit sjuk i början på veckan så jag har faktiskt inte gjort så jättemycket. Nej. Då Jag kanske det var försökte extra komma igång. viktigt med maten. Vad sa du nu? Då kanske det var extra viktigt med maten. Ja. Jag är alltid väldigt noga med maten faktiskt. Så att jag har ju fått liksom känna av och känna att orkar jag springa? Nej, det gör jag inte. Då har jag fått vila. Så att, men jag kom igång här i slutet på veckan.
Tycker du att det är svårt med lunchen? Att det är då man är ute på jobbet och det är då man kanske går ut och äter med sina kompisar och sådär? Vi har ju en halvtimme lunch bara på jobbet, så att jag har faktiskt alltid med mig matlåda för att inte kunna frestas av utematen på det sättet som man gjorde förut. Så åt du tidigare? Alltså, visst, jag var ute ibland på lunchen och käkade, det var man ju, men nu är det alltid matlåda. Du, hur har det gått då? Det har gått rätt bra. Trots att jag då inte gjorde så mycket i början på veckan så har jag ändå tappat 1,7 väger 109,7 nu. Så att det är 1,1 kilo ner den här veckan ändå. Vi har en sån här fin bild här hur det har gått från 123,9 och sen är du nere på 109,7. Det ser fantastiskt ut. Mm. Sakta men säkert neråt. Och det är också intressant, någonting som vi har lärt oss nu, att man inte ska fokusera på vågen så mycket, mycket utan måttbandet har jag här framför mig. Och då sa vi förra gången att kvinnor ska ha ungefär 70 runt. Det är ganska lite. Det är väldigt lite. Det är väldigt litet. Men runt 80 kanske är ett bättre mått. Ja, ska vi titta lite grann på hur det ser ut för Jeanette? Oj, det är ordentligt ner. Verkligen. Ja, där ser man kanske att det har stabiliserats lite på grund av att Jeanette var sjuk. Kan det vara så? Ja, sjukdom, alltså att vi inte har kunnat motionera lika mycket den här veckan så tidigare kan ju vara ett tecken på att dalen inte har varit lika stor. För då är det kanske lätt att ge upp. Jag vet inte hur du känner, Jeanette, men alltså det där att man blir så fokuserad också på att det ska fortsätta så där bra. Det gäller ju att peppa sig då. Ja, men det gör det absolut. Och det var som jag sa lite till Micke i början, att jag hade lite panik för jag var tvungen att sitta stilla och inte göra så mycket fysisk aktivitet. Men då gäller det ju bara att bita sig och så ta tag i det när man väl känner att orken och kraften finns igen. Mm. Du, lycka till. Du mår bättre än vad jag förstår nu, så då blir det träning igen. Ja då, fullt dess. Då ska vi titta lite grann, Micke, på... Vi har ju, för de som vill vara med nu, så har vi lagt ut recept på de här tre luncherna. De ser väldigt goda ut, tycker jag. De är goda. Och dessutom så har du gjort ett nytt träningspass. Vi ska lägga en så kallad tvåsplitt här så ska tittarna få se, så får du kommentera det. Ja. Det är så kallad intensivträning. Man behöver inte träna så mycket varje dag. Nej, precis. Alltså, det här upplägget som vi har gjort nu då, i de två filmerna, det här är del två så att säga, är 15 minuter långa. Mm. Det har väl alla, 15 minuter. Det har alla team med. Det har ju till och med Paolo Roberto talat om för oss. Men det som jag gör i den här träningsfilmen, det är då att vi jobbar med de här Tabata-intervallerna igen då. 20, vila 10 sekunder och 20. Exakt, jobba 20 sekunder, vila 10 och så upprepar man det 8 intervaller. På den här filmen så gör vi 3 Tabata-intervaller på raken och jag visar dem på lite olika nivåer så att alla ska kunna känna att man kan utmanas. Man kan då göra så många som möjligt eller så lite tungt som möjligt så kan man öka på de här Tabata svårighetsgrad. Precis, den här filmen nu, där jobbar vi med bara kroppen. Vi har inga liksom yttre belastningar överhuvudtaget. Det är kroppen som är vårt motstånd. Och så kan vi tävla oss med oss själva helt enkelt. Alltså hur mycket, därför att jag tycker också det är intressant att många av dem som är överviktiga, de vill inte gå på gym. De känner inte för att stå i en grupp och alla ser så smala och vältränade ut. Det här är gjort för att man ska kunna göra hemma. Det här kan man göra hemma, man kan göra utomhus, man kan göra det var som helst. På ett hotellrum någonstans om det skulle vara så. Nu var det ändå en bänk där som du har tagit inifrån vårt gym här vet jag på jobbet. Men vad gör man? Det skulle kunna funka med alltså, en låda... trappsteg hemma, sätter händerna på det nedre trappsteget. Vad är vitsen med att inte bara göra det på, rakt ner på golvet? Ja, vissa av övningarna, vi hade en första övning i den här filmen till exempel där vi kliver upp och ner på den här lådan. Mm. Det skulle alltså motsvara att vi springer upp och ner en i en trappa. Och då kan man ha ett trappsteg kanske. Ja, så att ett trappsteg funkar minst lika bra. Mm. Jag bor ju då 6 trappor med hiss, men jag tar faktiskt 6 trappor utan hiss nu så ska jag se. För det är viktigt att se långsiktigt vad som händer också. Precis. Ja, och det är ju få in den här vardagsmotionen. Nu pratar vi lite träning, men sen handlar det också om vardagsmotion. Att röra på sig i vardagen. Ta trapporna istället för hissen. Det låter bra. Jag tror att den här måltiden är en av de svåraste faktiskt när man inte har alla grejer med sig. Men det går ju att göra en matlåda. Här har ni 3 bra lunchrecept. Och häng med och titta också på vår träning som Micke har lagt ut. Tack Micke, vi ses igen. Det gör vi. Och vi håller tummarna för Jeanette. Helena Paparizzo har jag bjudit in. Hon var med om att gå upp 10 kilo på en månad och det är klart hon undrade vad är det som händer med mig. Dessutom var hon deprimerad.
frustrerad och kände en stor oro. Ni ska få höra vad hon led av. Hon fick till slut sin diagnos. Hon är inte ensam om det. Och så ska ni få höra henne sjunga förstås. Hon är en fantastisk artist.